spelet är bra! Och titta! Vem som gör mål? Såklart är det lagkaptenen, Henok Goitom. Han har gjort AIKs fyra senaste mål. Han är alltid bäst när det gäller som mest. En riktig drömstart här för Rickard Norling och hans AIK. Just där in och skruvade inlägg till Rashidi. Och där uppe dyker han upp då och sätter bara huvudet på bollen. Och sen den här lilla retfulla lobben över Brattberg och så vet någon. Han siktar. Och siktet var väl inställt. Malmö just nu i alla fall, för man ligger under mot Hammarby med ett. Den bollen är ju perfekt för Sigthorsson. Och då räddar Brattberg i returen. Vem gör målen? Jo, det är ju lagkaptenen Henok Goitom. Det är 2-0. Goitom har gjort AIKs fem senaste mål. Och han har levererat på 20 starter den här säsongen. Ja, framförallt är det Panos djupledsboll där som är mycket, mycket väl avvägd. Första skottet på kraft och sen då den här returen när han försöker slå in den och bli misslyckad. Och sen är Henok återigen på plats där, men vilken vacker passning av Panos. Ja. Sen är det en bra första parad utav Brattberg. Goitom som står på rätt ställe. Goitom möter Per Karlsson. Och så kommer chippen mot bortre delen som är suverän. Och då ger han den mackan för Tarik Ilionossi som har gjort ett mål på 14 matcher. Nu får han nätet att stå igen. Och den här lagkaptenen Henok Goitom är ju löjligt bra. Va? Nej, jag ligger bakom återigen här. 2+1 idag för Henok Goitom. Han rycker sig loss här, precis gnällt på AIKs spel. Och då vaknar såklart Henok Goitom till rejält här. Där han finner då Tarik Ilionossi på bakestolpen som droppar ut. Och gör det väldigt svårt för försvarande Falkenbergs backlinje. När man faller ner själva och så droppar Tarik ut i det. Ja, titta den lilla touchen. Och så tar Goitom och gör som han vill. Han leker fotboll. Och han sätter i den som om det vore den enklaste sak i världen. Henok Goitom får ju aldrig lägga av. Vem säger att han sist av Henok Goitom? Jag tycker även Sebastian Larssons lilla skarv kan man nästan säga med låret där i första läget när bollen kommer in är riktigt vacker den också. Tajt yta. Sebastian ser att han inte kan göra något själv med bollen. Ger den istället till Henok Goitom som vänder runt och smäller in den och tillbaka den första. Hot Goitom. Nej, men titta Erik! Ja, men va? Det är bara att lyfta på hatten och titta. Och tack för underhållningen. Och vilken utdelning. Ja, skön. Titta, först börjar med den här rensningen av Granli. Ja. Och sen tar Sebastian Larsson ner den. Ser hela vägen. Där Goitom löper ifrån och skapar den här platsen. Och ändå har han då Per Karlsson i ryggen. Mottagning och sen då bara den här härliga halvvolley-träffen och den där underbara bågen över Brattberg. Alltså kontrollen